Kära västeråsare och alla vi som bor här i vårt älskade land. Välkomna hit till nationaldagsfirandet den 6 juni 2021. Vi är i konserthuset. Ett annorlunda nationaldagsfirande. När jag var runt 13, 14, 15 år och gick på högstadiet på Fryxellska skolan så tågade vi varje år till Jäkneberget och firade Svenska flaggans dag, som det hette på den tiden. Det här var ju på 70-talet, innan det blev nationaldag. Vi sjöng Sverige, Sverige, fosterland. Och vi sjöng också nationalsången och andra sånger i den kör som jag då tillhörde. Tal hölls av skolstyrelsens ordförande Birger Grip. Och det var väldigt högtidligt. Men kanske inte så många som var där. När 6 juni så småningom blev nationaldag 1983 och blev nationell helgdag 2005. Så började jag på allvar att fira när det blev nationell helgdag. I princip varje år, kanske inte varje år, så har jag varit med och tågat ifrån Fiskatorget upp till Jäkneberget. För att där tillsammans med alla andra lyssna på kommunfullmäktiges ordförande, nationalsången, flaggutdelning, men också allsångskonsert med Västerås Sinfonietta. Så var det inte förra året. Det blev väldigt avskalat. Och så är det inte i år heller. Men vi hoppas ju och ser fram emot att det ska kunna vara så nästa år och de kommande åren. I år är det ett firande här i konserthuset. Ett litet tal av mig som kommunfullmäktiges ordförande och en minikonsert utav Västerås Sinfonietta. Det senaste året, dryga året verkligen ska jag säga, har varit väldigt påfrestande för oss alla. Och jag vill bara passa på och tacka alla västeråsare och alla ni andra som kanske tittar på det här för alla de insatser ni har gjort som anställda i vården eller i privata företag eller skolan och på många andra ställen. Men också som invånare och medborgare. Ni har dragit ett stort lass under det här året. Men nu känner vi verkligen när solen kommer tillbaka och när smittspridningen minskar och när vaccineringen ökar, då känner vi att framtiden är på väg och att vi också kan lätta upp och återgå så småningom till ett mer normalt liv. Vi firar ju nationaldag av många olika skäl. För mig är det viktigaste skälet att fira nationaldagen, det är att vi ska ha en sammanhållning i vårt land. Att vi gör saker och ting tillsammans. Och att det är det vi firar. Sen kan det finnas historiska orsaker. Men eftersom det här har kommit på lite senare år med nationaldag, så är det sprunget ur ett behov av att vara tillsammans. Att ha en sammanhållning i vårt land. Och det har vi ju i olika idrottsliga sammanhang när svenskar eller svenska nationella lag spelar eller idrottar. Det har vi också i många andra sammanhang. Vi hade det i Eurovision Song Contest för några helger sedan. Men jag är helt övertygad om att det är viktigt att vi har en dag när vi firar sammanhållningen och nationen. Men i år finns det också speciella skäl att fira. Demokratin i Sverige fyller 100 år. Det är alltså 100 år sedan män och kvinnor, vuxna män och kvinnor, för första gången fick möjlighet att rösta i allmänna val. Och det är verkligen någonting att fira. Och talmannen i riksdagen har ju också proklamerat att vi ska fira det här, och det finns också massor av aktiviteter kring det. Men demokrati är ju så mycket mer än bara gå till valurnan. Demokrati
är ju yttrandefrihet, föreningsfrihet, möjlighet att bilda föreningar, att driva sina egna frågor. Och demokrati, som också finns inskrivet i den svenska grundlagen, är ju att vi ser att alla människor har ett lika värde. Oavsett vilken bakgrund man har, oavsett sexuell läggning eller om man har funktionsvariationer, man eller kvinna, gammal som ung, så har alla människor ett lika värde. Och det är för mig själva demokratins kärna. För känner vi inte det, då är inte vår demokrati fullständig. Varje år den 6 juni på nationaldagen så brukar vi ha en ceremoni för dem som under året har blivit svenska medborgare. Det hade vi inte förra året och det kommer vi inte ha den 6 juni år heller. Men vi kommer att se till ifrån stadens sida och jag som kommunfullmäktiges ordförande se till att det blir en ceremoni någon gång under hösten när samhället har öppnat upp igen. Och alla ni som under de senaste åren har blivit svenska medborgare kommer att vara välkomna till den här ceremonin i stadshuset. För numera är det ju så fint att väldigt många av oss kan vara dubbla medborgare i två olika länder. Och kan man inte det, så kan man ändå i sin egen identitet vara företrädare eller känna att man har två olika nationaliteter. Det är du själv som bestämmer din egen identitet. Ingen annan gör det. Och att ha de här dubbla delarna är ju någonting som berikar väldigt, väldigt mycket. Nu kommer det att bli en konsert av Symfonietan. Men innan vi startar den, som jag bjuder in till, innan jag startar den så vill jag ändå säga att ni ska alla där ute ha en fin 6 juni. I år råkar det vara på en söndag. Ni ska se till så att ni bär det här inom era hjärtan och tänker att det vi firar nu är att vi är här tillsammans, sammanhållningen. Tack ska ni ha.